Välkommen till Kjellmi och välkommen till växthuset. Alldeles strax. Nu ska vi gå in. Växthuset som jag gjorde städar ut för 1,5-2 veckor sedan. Då såg det jättestort och fint ut. Nu är det kaos redan. Men idag ska vi ta och plantera tomater tänkte jag. Så de kommer i backen. Så häng på. Så här har vi växthuset idag i början av maj. Här är alla våra omskolade sådder. Vintersticklingarna som har tagit sig. Vi har både lite övervintrade buskar som jag tog sticklingar på förra året och lite pelargoner som jag har fått. Vi har sånt som jag har tagit fram ifrån växtlagret, fikon och Afrikas blå lilja står där. Här under plasten. Så står tomaterna och paprikorna. Det är de vi ska ta och plantera ut idag i bäddarna. Och i år har jag faktiskt investerat i en droppbevattningsanläggning som jag håller på att försöka trimma in så det är lite blött på golvet. Det är svårt att vattna upp sådana torra bäddar när det är mycket torv i. Men vi jobbar på det. Och som ni ser så ligger det potatis. På groning också. Jag har en liten test med bondbönor som jag förgror. En och flera fikon. Fikonen har faktiskt börjat slå ut lite och det är små fikonämnen på gång också. Men som sagt, dagens jobb. Plantera tomater i alla bäddarna som det ska vara tomater i. Det är en viss skillnad på hur mina tomater ser ut om man säger så. De här är Canestrino och ser jättefina ut. Och så har vi till exempel en Amish paste som ser alldeles förskräcklig ut. Men det gör ingenting för de kommer att ta sig. Sen när vi har planterat dem ändå, så även om tomaterna ser för jäkliga ut så kommer det bli bra. Men ja, som sagt. Och sen har jag mina snackpaprikor också på gång. Jag har till och med lite första paprikorna, ämnena på gång. De har blommat ett tag nu. Så jag ska fundera ut vilka bäddar de ska stå, de här olika tomatisarna. Så jag behöver börja med att flytta på potatisar lite grann. Så att vi får plats och vara någonstans och plantera. Det här är Asterix och det är Connect. Som är på groning. Här får de hålla till så länge. Alltså så här då så håller man bara på och flyttar omkring saker för att få plats. Innan saken verkligen kommer att flytta ut. Kolväxterna till exempel de är tillräckligt stora för att flytta ut. Har inte kommit dit ännu. Ups. Också en Asterix, den kan stå ovanpå där. Så. Connect. Och en Connect till.
Så. Det här är till paprikorna. Ställer vi ner där så länge. Nu kan vi nog börja plantera lite. Bra! Så jag har ställt ut dem i de pallkragarna där jag tänkte odla dem. Så i den här har vi 2 stycken Orange Bougain. 4 stackars Martina som ser jätteledsna ut. Orange Bougain ser däremot fin ut, blommor. I den här kommer det bli Berner Rose. Och vi har 1, 2, 3 pallkragar med Amish Paste. Och här kommer vi ha Canestrino och 1 stycken Black Cherry. Sen har jag 4 stackars kvar där. Det är 1 Orange Bougain. Har vi mer? Vi har Berner Rose 2 stycken och 1 Black Cherry som står kvar. Vi får se om vi kanske planterar ut dem utomhus eller om jag slänger dem. Jag har ju svårt att slänga växter, det är ju det. Men jag brukar sätta 6 stycken planter i varje pallkrage. Så det ska vi ta och gräva ner nu. Vi börjar med de som är finast tycker jag. Mina Canestrino-tomater. Flytta undan vattningen lite där. Ska jag gräva. Där, jag sätter tillbaka lappen så länge. Sen brukar jag vänta lite innan jag binder upp dem. Jag hoppas ganska mycket på att den här bevattningen ska underlätta odlingen i år faktiskt. För just att vattna tomaterna är ju det som är ganska så avgörande för att få en bra skörd. Speciellt när man odlar sorter som väldigt lätt får pistilröta. Som sådana här gamla kulturarvssorter lätt får. Som Canestrino och Amish Paste. Sen kommer jag att täcka pallkragen här med ensilagen också. Redan nu så ser man att det är ogräs som börjar gro. Alla tomaterna är planterade så nu ska vi bara koppla in bevattningsspjuten igen. Ska de få sig en liten slurk med en gång.
Så jag sätter ett spjut per planta och sen 2 spjut mittemellan. Så 8 spjut per pallkrage har jag. Och varje sån här droppknapp ger 2 liter i timmen. Det vill säga per spjut så blir det 1/2 liter per timme. Vi tar och sätter igång det 1/2 timme så kan jag visa hur jag satt upp det. Så, bevattningsdator. Sen går det en slang, jag har en avstängningskran där om det behövs. Och sen så droppar det från de här. Och den går bara en rak linje till sista kragen. Där jag har satt en 90 grader. Och även en 90 grader här. Ner på backen. Över till nästa pallkrage och upp. Och till bortre änden där. Och så går den rakt över. I den här pallkragen ska jag ha gurka sen. Och därför vill jag ha möjligheten att stänga av den här pallkragen om det ska vara så att mina gurkor dör i förtid. Vilket de ofta gör på grund av spinn. Så därför har jag en avstängningskran där och en extra liten bit där. Men annars är det samma sak på den här sidan. Att ner längs med sidan och sen över till nästa pallkrage och upp. Och i den pallkragen ska vi ha meloner och basilika. Sista jag tänkte vi ska göra är att plantera snackpaprikorna. Som har jättefina på gång redan. Och massa med rötter ser jag. Ska de få lite vatten också. Tack för att ni ville hänga med i den här lilla planteringsvideon i växthuset. Så syns vi i nästa. Hej så länge!